Slipping away. Okej, shit, jag har inte mycket batteri kvar. Nu. Ni får båda komma när, jag, när vi mixar hela gänget. Ja, ja, vi kommer. Eller någonting. Jag måste... Alla kan se sitt också, de får höra. Ja, precis. Alla kommer. Tycker jag. Nej, men jag menar när vi kommer liksom göra den här videon. Han ville göra en video och allting. Är du med? Ja, bara spela. Ska jag käka ett äpple? Ja, det är bra. Det är Ivans träning. Ja. Uranus. Så lite man kan filma här inne. Oj! Han går akustik. Ni kanske borde... Ni, han är... Vad heter han? Per och honom. De borde köra på akustiska gitarrer på en intro eller någonting.